Hi girls, it's Friday. Och idag är det nördigt för den här. Alltså, jag känner mig så himla töntig. Men Geometrix, det måste vara typ ett av de finaste band som någonsin existerat. De är så himla fina. Om jag tänker på att idag så var jag så här jättepeppad på att göra massa saker, typ gör videosar och massa andra saker. Och sen så när jag kom hem och öppnade ytterdörren så såg jag att Hold Me Down inte låg på min dörrmatta, vilket den borde göra, men den gjorde inte det. Så jag blev jättedeprimerad och nu typ har jag inte lust till någonting. Alltså jag måste typ ta för vana och kolla på min mobil och se om det händer någonting. För 2010, då händer allting som händer på fredagar. Men idag är det den 15:e. Och ingenting händer. Och idag är nördigt nummer 2. För Gli. Alltså, jag vet inte hur insatta ni är i Gli alla här. Så. Men jag vet att några i alla fall är det. Och då vet ni vad jag pratar om. Gli är awesome. Alltså på riktigt. Det är så himla bra. Alltså det var inte så att jag vaknar upp typ på måndag morgonen och bara, är det torsdag? Nej, det var måndag. Och sen tänkte jag bara se den här, Ett nytt liv på köpet, av Emma Granholm, som också skrivit med Simon och Sofia om där. Alltså den här tycker jag var väldigt bra, men det gör mig jätterädd för att börja gymnasiet på riktigt. Men förutom det så var det en sak som var väldigt rolig i den. Och det var det här då. Jag vet inte hur mycket ni ser och sådär. Men det står i alla fall så här. Hon försöker läsa några rader men ingenting känns rätt. En andra chans är för hemsk. Vilda gröna ögon också. Bara läsk är för sorglig. Hon är inte på humör för något sorgligt eller hemskt nu. Alltså på riktigt. Det här är en svensk ungdomsbok. Och Looking for Alaska nämns i den. Det är helt otroligt. Alltså en svensk författare vet vad det är för någonting. Så här är alltså mitt torn med grejer. För att jag skulle kunna göra den här videon. Och Laura, vi ses imorgon.